därför det här med en V2-kommentär på svenska då. Och så, ja. Nu så får vi hoppas att jag inte behöver rösta som jag oftast brukar göra. Och eftersom jag oftast brukar bli. Jag blir i alla fall på Diablo 3 var det väl. Japp. Och ja. Det var det jag typ försökte göra. Vad är det? 5 commentaries på MV2 då. Men man har inte blivit misslyckad eftersom. Varje gång det har gått bra på det så. Har jag alltid blivit lost connection to host. Och det här är live, ja. Så. Det är inte sån här vanlig kommentar, utan det är live kommentar då. Så, jo. Och för er som tycker att det låter lite konstigt så är det för att jag är sjuk då. Och, men. Jag är inte så jättesjuk då. Eller jag är förkyld då. Vad tycker jag? Rittar vi igen. Shoot. Ja, mina killstryks är Predator. UAV är Predator Harrier. Så som jag kan dra en double kill här då. Där har vi en fin jäkel. Sikta på bilen. Och vi fick 2. Det är vår Harrier. Så jag är 7-0 nu efter 2 minuter eller 1 minut, jag kommer inte ihåg hur matchen börjar, om den börjar på 9 eller om den börjar på 10. Här ser vi några som ligger, några här nere. Det ser ut som jag kan komma bakom dem. Jag skjuter ner min Harrier. Där kommer det 2 fina personer. Och för er som, jag tycker att det går ganska bra nu, för jag har inte spelat MV2 på nästan ett helt år. Jag har försökt att göra kommentarer större, men alltså, det har inte gått så här bra. Ska vi se här. Den här såg att han var. Jag tog hand. Ser det ingen här? Eller? Jo, det var. Där fick jag. Ska vi se när det är några här, ser jag. Det är någon där. Nose go! Till jäkligt där. UAV. Nej. You will not shoot me. Nej. Ja. Wow. Knivan jäkel. Nej. Det var lite komiskt. Jag har tagit 3 man. Kan det bli en 4 man? Nej. Kanske. Nej. Kommer den på sidan med. Är det A12? Ja, A12. Ska se, tar vi han. Payback. Verkar vi svara som döda med. Ska se. Det kan vara, det kan vara någon uppe i fönstret där så. Oj. Så var den här uppe såg jag. Där. Låg den där. 777. Sju. Jag känner att jag kunde ha tagit honom. Jo, alla ska klaga. Nu blev han glad, jag fick han mörker sig ändå. Åh, jäklar. Jag fick inte en enda jäkel där. Alla ultimat sprayas på mig om jag minns pass att ta en enda jäkel. Nu fick jag i alla fall en hitmark. Vi
Nu ska vi se, 4 kills kvar till sista. Med radar fick de visst sin emergency. Ska vi få lost? Kan vi få en lost? Nej, det blev en Andy Wurst, eller Wurst eller vad han heter. Fick last winning kill. Eller last kill. Look at this. Ja, andra laget verkar vara ganska sura. Det är deras fel. Men ja, tack för att ni kollade, så glöm inte att gilla och subscribe om ni vill se mer av de här kommentarerna, för jag kommer nog göra fler av de här. Och jag kommer nog också göra Modern Warfare 2 och sånt.